vi har utökat en artikel på Wikipedia om Amerikabrev. I breven så stod det vad de jobbade med. Och typ så här, hur de höll kontakt med sitt hemland. Och en grej som vi ofta läste i breven var att de skickade pengar hem till sina släktingar i hemlandet. Och så förväntade de sig att de skulle få kläder tillbaka. För att det skedde en, vad var det, ett inbördeskrig i Amerika. Och då blev kläderna väldigt dyra. Och då hade man inte råd att köpa kläder. Så då ville man hellre att familjen skulle sy eller sticka egna kläder så att de kunde skicka det sen. Man hade en dröm om Amerika. En dröm om ett perfekt liv. I vissa brev så står det att den här drömmen uppfylldes. Och i vissa brev så var det inte så bra som det verkade. Så en del brev har förskönats. Vi läste i breven om att svenskarna ofta samlades i ett område som heter Minnesota i USA. Och det beskrevs ofta som ett slumhål och även ett pesthål. Eftersom att de oftast kom dit liksom efter vandringen till, eller färden till Amerika, så hade de ofta så här slitna kläder. Och då beskrevs det som ett slumhål. Vi har använt källmaterial från Nordiska museets arkiv. Vi har använt oss av brev som vi har läst, och Nordiska museet har haft en undersökning som kallades den etnologiska undersökningen, då folk har skickat in sina brev från utvandringen hit. Så de har vi läst och fört upp informationen på Wikipedia. Man söker på Google på Amerikabrev och så kommer det upp en Wikipedia-länk. Japp.